Jag tänkte nu äntligen visa er min sminkkollektion, för jag har precis fått så här ordning och vi har så här typ gjort om massa och vi har gjort om mitt rum och sånt också. Så ni kan gilla den här videon om ni vill ha en roomtour. Men ja, här sitter jag då och sminkar mig och sen har jag så här lagt upp lite grejer som jag ofta använder på det här skrivbordet. Så jag tänkte bara visa er dem lite snabbt. Här har jag först min Pure Seduction Body Cream från Victoria's Secret. Och här är en Pure Seduction Body Lotion, också från VS. Och sen har jag även ett Body Butter i Pure Daydream. Och sen här har jag en liten rosa burk med lite topp som jag alltid använder typ när jag lägger mascara och sånt. För att jag lyckas alltid få typ under ögonen och sånt. Sen här har jag två EOS läppbalsam. Det här är i typ strawberry någonting. Och det här är i Sweet Mint. Sen har jag en makeup remover från Nivea som jag typ kan ta på en topp så typ, ja, tunda mascara och sånt. Sen här har jag mina läppprodukter som jag använder mest. Då har jag först två från MAC. Det här är i Angel och det här är i Shadowbox. Sen har jag tre Revlon Lip Butter. De ser ut så här. Det här är i 080 Strawberry Shortcake. Och det ser ut så här. Sen det här är i 090 Sweet Tart. Och det ser ut så här. Och sen det sista är i 055 Cupcake. Och det ser ut så här. Jag älskar verkligen alla de här. De är hur bra som helst. Sen här i mitten har jag typ mitt favoritläppstift. Det här är från Revlon och är i färgen 415 Pink in the Afternoon. Och det är bara en jättefin naturlig rosa färg. Sen här bakom har jag mina baby lips. Och jag har fyra stycken och de här älskar jag också allihopa. Det här är första och det är bara så här naturligt. Det har ingen speciell färg. Och det här är i 05 Quenched typ. Sen har jag Cherry Me. Vilket är typ en röd-rosa färg. Jättefin. Sen har jag Pink Punch. Som är typ en ljusrosa fin färg. Och till sista har jag en svart förpackning som ni ser. Och det är för att det är från deras nya serie. Men det här är i alla fall i Pink Shock. Så det är de babylipsen jag har. Sen har jag ett från Maybelline. Och det här är i färgen 910 Shocking Coral. Så det här är en jättefin rosa korallfärg. Och det sista jag har här är från Too Faced och det är i färgen Marshmallow Bunny. Och det är typ världens finaste rosa färg. Så det var mina läppprodukter som jag använder mest, alltså mina favoriter. Sen här bredvid så har jag mina Sigma-borstar. Och i den första så har jag mest så här ögonskuggsborstar, alltså de små borstarna. Tänker inte gå igenom alla men de ser i alla fall ut så här. Och sen är det även en concealerborste här i. Men här har jag i alla fall alla mina små borstar. Och sen här är de lite större borstarna och jag kom på att jag hade min stippelbrush i badrummet. Men ja, här är de lite större borstarna. Det är som sagt en stippelbrush, en så här contouring, en vanlig foundation pensel och en stor fluffy puderborste. Och sen här bredvid borstarna har jag fyra handspritflaskor. Jag har en i väskan också, men det här är de jag har här och det är Pink Chiffon, Vanilla Berry Sorbet, Fresh Strawberries och Strawberry Hibiscus typ. Sen här har jag ännu mer borstar och då har jag lite från Real Techniques som är ett jättebra borstmärke. Jag tror att det här är alla Real Techniques borstar jag har. Jag har först två så här små för typ ögonskugga, fast jag använder dem till concealer ibland. Och sen har jag en foundation pensel, en borste som man kan använda till jättemycket, typ puder, bronzer, blush och allt möjligt. Och en expert face brush som är jättebra till foundation. Sen har jag min Eco Tools borste som är typ världens härligaste borste. Det här är egentligen en bronzer borste, vilket den funkar bra till. Men jag brukar även använda den till puder eftersom den är så pass stor. Sen har jag lite borstar från Bare Minerals. Det här är en concealerborste. Och det här är en bronzerborste. Och det här är en foundation puderborste.
Sen har jag även den här borsten som är till för nya foundationen. Sen har jag typ den här lilla borsten som man fick med i sin Hoola bronzer från Benefit. Sen har jag två till stippling brushes. Den här är från Elf och den här är från MAC. Och sen har jag en jättehärlig borste från The Body Shop. Så det var då alla mina sminkborstar. Nu har jag bara lite kvar på det här bordet och det är den här lilla hörnan. Här har jag min jättefina necessär från Victoria's Secret. Och den här använder jag jätteofta för den är väldigt stor och man får plats med mycket saker och sånt. Och plus att den är jättefin. Sen har jag alla mina Victoria's Secret Body Mists eller Body Splash eller vad man vill säga. Jag har Hello Darling, Such a Flirt, Love Spell, Mango Temptation, Simply Breathless, Secret Craving och Pure Seduction. Så ja, det var allt jag har på mitt sminkbord. Det tog typ en timme för mig att gå igenom det. Så att den här videon kommer nog bli ganska lång. För jag har inte ens kommit till min typ byrå med smink. Men ja, jag börjar gå igenom den här nu då. Här på toppen av byrån så har jag först en pink hund från Victoria's Secret. Eller vad man ska säga. Och jag tyckte den passade in bra här för att jag älskar rosa. Och jag tycker den är jättesöt. Sen har jag en body lotion från Bath & Body Works i pink chiffon. Jag har min Ralph Lauren parfym nummer 2. Och den här parfymen älskar jag jättemycket. Och sen har jag mitt Batiste eller Batiste dry shampoo i Flora & Flirty Blush. Så här uppe har jag lite rosa saker bara för att piffa upp det lite. Men ja, nu kan vi börja gå igenom lådorna då. Och jag har inte så bra så här organiserat i de här själva lådorna. För att jag har inte köpt så här någon typ förvaringslådor som jag kan ha i. Men ja, jag har lite huller om buller i, men ja. Sen ska jag också sätta upp så här etiketter så att jag ser vad jag är i. Men jag vill filma den här videon så fort som möjligt eftersom ni har efterfrågat den så mycket. Och det kommer nog inte vara så här fint så länge till. Men ja, här är första lådan. Jag kommer inte ta upp alla produkter jag har här för att det skulle ta väldigt lång tid. Men jag tänker visa lite i alla fall. Jag har först ett puder från Revlon och det här är deras Nearly Naked. Sen har jag lite olika concealers. Då har jag en från Maybelline York, Instant Age Rewind. Och det är den här med typ den här lilla skumgummibollen på toppen. Alltså det är många som har frågat varför jag använder så här en Age Rewind. Men alltså det är inte därför jag använder den, utan jag använder den för att jag tycker den täcker bra och sånt. Så att, ja. Jag har min MAC Pro Longwear. En från Garnier, den här Rollon Anti-Dark Circles. En till från MAC. Det här är deras Studio Finish. Ser ut så här. Jag har här från Makeup Store Coverall Mix. Maybelline's Fit Me. Sen har jag min absoluta favoritbronzer från Benefit. Deras Hoola. Jag har min absolut favorita rouge eller blush. Och det är The Balm's Frat Boy som ser ut så här. Jag har min Max Factor Miracle Touch Liquid Illusion Foundation. Jag har en BB Cream, Dream Fresh BB från Maybelline New York. Mitt Too Faced Bronzer, som ser ut så här, jättefint. Min Bare Minerals Foundation, som ser ut så här. Jag har lite olika primers. Det här är Isadoras Undercover Face Primer. Sen har jag en Primetime Foundation Primer från Bare Minerals. Från Smashbox Photo Finish och en från Youngblood, en Mineral Primer. Så det var lite av det jag har i den här lilla lådan. Sen i den här så har jag mer basprodukter, fast som här använder jag inte lika ofta. Det här är någon sheer tint base, det är någon sån här basprodukt från Glow Minerals. Jag vet egentligen inte ens vad det är för något. Sen har jag en Cheekin Lip Tint, alltså man kan använda det här till läpparna och kinderna. Jag fick den här en glossybox och ja, jag använder den inte så mycket. Oj. Sen har jag en Elf Warm Bronzer som ser ut så här. Jag har en till BB Cream och den här är från L'Oreal och det här är den Nude Magic BB Cream som ska bli en sudfärg, fast jag tycker den här blir väldigt gul och sånt så att jag använder inte den. Och sen har jag den här som typ någon sån här stick från Elf som man kan typ använda till highlighter eller någonting sånt där. Jag har en foundation från Revlon som inte jag kunnat använda än. Jag köpte den här i USA men jag har inte kunnat använda den för den är faktiskt för ljus. Vilket är lite konstigt, men ja. Jag har en Dream Bouncy Blush från Maybelline. Så här puder från Isadora. Baked Bronzer från Elf. Och så har jag en till Baked Bronzer här. Elf råkade skicka två likadana. Sen har jag från Edona. En Mineral Blush. Jag har H&M's Bronzing Powder som var den första bronzen jag köpte.
Använder inte den längre, men ja. Det var lite av det som finns i den här lådan. Sen här nere, det syns inte så jättebra, men här har jag lite grejer. Jag har mina Bare Minerals mineralprodukter. Jag har 2 foundations, en mineral veil och en bronzer. Jag har min favorit så här, liquid foundation och det är L'Oreal's True Match. Och sen har jag en dagkräm från Vise och den här tycker jag om jättemycket. Den har pump och så, vilket är jättebra. Och ja, det var allt jag hade i översta lådan. I andra lådan har jag mascaror, typ eyeliners, kajaler, lösögonfransar, allt möjligt. Här har jag min Maybelline Big Eyes mascara. Ni har säkert sett den här flera gånger. Den har en borste för underfransarna och en borste för överfransarna. Och den här tycker jag är jättebra som en vardagsmascara i skolan bara. Jag har Benefit Steril som är en väldigt dramatisk mascara. Man får verkligen jättelånga, stora fransar med väldigt mycket volym. Och den här mascaran, så den använder jag när jag typ lite mer speciella tillfällen. Sen har jag CoverGirls Clump Crusher. Som man får lite så här lagom längd och volym av. Maybellines Mega Plush som jag också använder till skolan, för det är en väldigt vardaglig mascara. För att den har en väldigt så här lätt borste. Så det blir inte så här hårda fransar, utan det blir väldigt lätta fransar om man ska säga. Så nu har jag 2 ögonfrans på er. Jag har lite så här The Falsies mascaror från Maybelline. Jag har 2 Telescopic från L'Oreal. Jag har en från Elf som inte jag har provat riktigt än. Sen har jag en ny som jag fick hemskickad från Isadora typ igår. Och ja, jag har inte provat den här, men ni kan ju kommentera om ni vill ha en review på den. The Rocket, en från Lumene. Great Lash. One by one. Alla möjliga mascaror. Jag är typ ett litet mascara freak. Jag älskar att prova nya mascaror och sånt. Så det är därför jag har väldigt många. Sen här inne har jag lite lösögonfransar. De här fick jag från iKate House. Jag vet inte riktigt när jag ska använda dem. Men de kommer väl till användning någon gång. Sen har jag så här eyelash glue och eyelash så här remover. Jag har lite olika eyeliners. NYX The Curve, vilket är min favorit för tillfället. Jag har en cream eyeliner från Elf. En eyeliner från Isadora. En gel eyeliner. Så här kräm. Ser ut så. Och sen här på toppen är typ en liten borste. Så det är väldigt händigt och smart. Har inte provat den än, men jag har lite mer lösögonfrans lim. Lite eyeliners från Isadora. Det här är typ samma eyeliner, fast den där har mycket tjockare tip och den där är smalare. Men de här eyelinersen är helt okej. Jag har en så här krämkajal från Elite Paris. Fick in glossbox. 2 ögonbrynspennor. En tjockis eyeliner som jag fick i min glossbox. Och sen en lila eyeliner som jag fick i min glossbox som jag inte vet om jag kommer använda, men jag har den där. Så ja, det var lite jag har i den lådan. Och om ni undrar vad jag använder för lådor, så använder jag så här glossybox-lådor. Just det här är locken till glossyboxarna, men jag använder så här bottenlådorna också. Men ja, det funkar helt okej, men som sagt, jag har det tills jag hittar några bättre lådor. Här har jag massa läppprodukter. Jag har lip butters från Nivea. Jag har läppbalsam från The Body Shop. Jag har massa läppglans. Ett från Victoria's Secret, Beauty Rush, H&M. Jag har ett Nivea läppsyl. Ett från Maybelline Color Sensational. Ett från Isadora Color Shock. Och det här är jättestarkt rosa. Och det är så här lipstain, så det sitter kvar typ för alltid. Jag har något från jag vet inte ens vad det här ifrån. Jag fick en glossbox. Lily Lolo. Makeup Store. Till från Isadora. Sen har jag en massa läppstift. Lite olika. Rosa. Jag har inte bara rosa läppstift. Men det här är från Makeup Store.
Ja. Har något från Nordic Cap som jag har fått i posten. Som har så här, typ något så här tryckt läppstift eller läppglans eller vad det är här under. Alltså om ni hör, jag är typ jätteförkyld men hoppas ni inte gör något. Ett läppstift från Elf. Här är Lip Smackers. I Coca-Cola och Fanta. Men det är lite alla möjliga läppprodukter här i. Här har jag lite ögonskuggor. Jag har tre från Makeup Store. Ser ut så. LA Colors, jag ska ha en till men jag vet inte vart den är nu. Isadora. Naked Basics. Och sådana här Isadora Euphoria. Så här jätteglittriga. De är fina. Jag har två Bare Minerals skuggor. Da Vinci fick någon glossbox. Jag har från NYX en eyeshadow base. Jag har någon så här electric. Fick den från Style by Beauty om jag inte minns fel. Det ser ut så här. Jag har två från Wet n Wild. NYX Jumbo Eye Pencil. Ska ha en till sån här också men inte hittar den. Jag har lite olika primers. Det här är Urban Decay's Prime Potion. Jag har den från Lumine. Jag har lite olika singel ögonskuggor och små paletter och lite såhär krämer. Ögonskuggor och sånt. Sen här bakom har jag min största palett. Den är från Färg. Och jag fick faktiskt den här. Den har väldigt många fina färger. Så yes. Det var den lådan och det var faktiskt den sista såhär sminklådan jag hade. Men sen har jag ingen mer smink. Sen har jag faktiskt nagellack. Och jag har nagellack från alla olika märken. Jag har från typ L'Oreal, China Glaze, Orly, OPI, Essie, Claudia, Deborah Lipman, LA Girl och så en massa här från Isadora. Deras Sugar Crush som är såhär glittriga, de är jättefina. Bare London och ja, alla möjliga. Och sen här har jag lite olika parfymer och grejer. Jag har lite body butters från The Body Shop. Blåbär, jordgubb, honung och citron. Jag har lite deos, någon sån här volymspray. Jag har en body lotion från Lush. Jag har så här värmeskydd, saltspray. Sen här har jag lite parfymer. Det här är mina två favoriter. Det är Skada Sharon Dier och Hollister's Crescent Bay. Jag har Justin Bieber's Girlfriend och sen har jag lite så här mini Ralph Lauren. Och sen har jag Britney Spears Midnight Fantasy tror jag den heter. Och det här var typ den första parfymen jag köpte. Sen här har jag ännu mer nagellack. De här använder jag inte lika mycket. Därför är de lite mer slarvigt upplagda. Men jag har från alla olika märken och sen har jag en så här Isadora Quick Dry Nail Spray som ska göra att nagellacket torkar fortare. Jag har så här Nail Polish Remover Pencils. Så här som ska, alltså så här pennor som man kan typ ta bort så här nagellack så här runt nagelbanden och sånt. Jag har min blåsapa som ska så här, då, den blåser på naglarna så att det ska gå fortare. The Pen Nagellack Remover Dip In. Jag har lite såhär lösnaglar. En darting tool som okej prickar. Och ja, det var den lådan. Den sista lådan är den här och den har typ lite såhär locktänger och sånt i. Och platt tänger eller tånger eller vad man säger. Jag har lite olika. Jag har tre plattånger och en sån här trippeltång som vågar håret och sen har jag en sån här rosa. Den sista lådan är faktiskt tom för jag vet inte riktigt vad jag ska ha där i. Men den kommer nog fyllas upp så småningom. Det var min sminkkollektion 2013. Jag hoppas ni är nöjda med den här videon eftersom jag frågade efter den så länge. Jag är väldigt nöjd just nu. Ja, vad tycker ni om min outfit? Jag har fortfarande pyjamas på mig. Jag är som sagt nöjd. Jag tycker att det blev jättebra och den här videon blev väldigt lång, förlåt för det. Men ja, ni får ha det så bra så hörs vi. Hejdå!